God morgon. Alltså gud, vi har inte varit med den här tandställningen. Alltså, det ser fortfarande ut som att jag ska iväg och spela hockey typ eller någonting. Jag har lagt sån här, vad det nu kallas. Men ja, det går inte att göra något. Alltså, nu är det så här. Det är fortfarande ont, jag har fortfarande inte kunnat äta normalt. Alltså, jag vill inte skrämma någon med allt det här, men alltså, det är säkert inte så här för alla heller. Men jag tycker det var fruktansvärt. Och sen här på... här nere mellan framtänderna gör ont som fan. Det känns som att någon är och sliter så. Och jag tror att, för att jag har haft lite problem där tidigare med att jag har typ blött lite grann och sådär. Så att jag tror att det är något som inte är helt rätt, så jag måste ta det när jag ska dit om. Ja, nu är väl lite mindre än 3 veckor. Och sen har jag fått vara och klippa trådarna också. Så problemet, alltså grejen varför de gör sådana där lite längre och att de bockar som de där bak, därför att den inte ska hoppa ur sin plats eller något. Så nu när den är så här kort så kanske jag kan hoppa av istället. Oh, vad roligt det såg ut. Det är i alla fall, jag har ingen batteri kvar, men det är i alla fall... oh, de var helt så här. Men herregud. Shit vad härligt, det var som en... Det var inte alls vad jag trodde, att de var jätteskön och peta på. Det är onsdag och jag är ledig idag. Så jag tänkte faktiskt ta och åka till, alltså det är som ett ställe. Jag vet inte vad man ska säga om det, men de säger man ska, alltså det är inte Röda Korset, men det är typ Röda Korset. Alltså någon sån grej. Och den luktade så gott. Det är som ros, tror jag. Jag har i alla fall fått för mig att det är ros, jag vet inte varför. Men den, alltså det luktar väldigt milt ros, väldigt gott av ros. Shit, vilken här. Nu liksom provar jag här och jag tror inte att jag borde vara jätte... Ja, vi får se hur min hud reagerar på det här. Ni som har hängt med vet ju vad som kan hända. Jag har suttit och gjort... Jag kan visa. Här har jag fått lite bilder. Det är liksom ett litet utrymme med snedtak. Inte så mycket liksom valmöjligheter på hur man ska, vad heter det då, alltså lägga möblerna. Så jag har fått kämpa lite grann. Här har jag gjort en moodboard. Lite efter, ja. Personen gillade rosa och ville ha lite guld och vitt och så. Och här har jag lagt ihop allting. De där fick jag specialgöra själv på IKEA. Och sen lite så här hur produkterna passar ihop och sen en liten produktlista. Men gud. Och allt detta efter en budget. Jag har en så jättebrun hals, jag har inte skrubbat den riktigt. Nu håller jag på att värma lite mat. Johan gjorde till mig igår spaghetti och bacon och ärtor. Och sen hade han lagt på en oregano. Jag vet inte om han skulle vara lite... Vad heter det? Tänka lite utanför boxen eller någonting. Vad han nu fick för infall, jag vet inte. Det håller jag på att värma nu, men problemet är att jag måste sitta och liksom skära det i bitar i, ja, typ en timme innan jag kan äta det. För jag kan inte tugga, så jag måste svälja på en gång. Så, nu har jag och Pixan här varit ute på en liten promenad. Det är sol och så härligt väder. Ja, och nu tänkte jag, nu tror hon att jag ska åka till jobbet och på bordet helt länge, men det ska jag inte. Nej, jag kommer alldeles snart att klara dig. Mm, ja. Vad heter det? Jag ska åka till det stället vi pratade om som kanske har lite loppisgrejer och så. Får se med filmer för att jag tror det kan vara ganska mycket folk, men vi ser. Så här ser jag ut i alla fall. Har min luddiga väska. Den här kappan. Kostymbyxor. Ull. Ull är det inte, men en stickad lång. Ja. Så.
Då ska vi se om det här går att göra med en hund i famnen. Nu har jag kommit hem. Jag var också förbi Ica och köpte tulpaner, första tulpanerna i år. Jag är inte så jättestor fan av tulpaner. Jag tycker liljor är det absolut finaste. Men jag kände bara att solen lyser, det som var härligt. Jag ska ha tulpaner. Skulle kanske ha köpt två. Det är vad jag alltid gör. Jag kommer hem, lägger om i vasen och bara... Man ska köpa två. Så det ser liksom lite mer ut. Och faktiskt en inläggningstidning. Jag har köpt inläggningstidning sen... i mars förra året när jag började min inredningskurs. Och man skulle få klippa ganska mycket. Sen är jag liksom... Jag har alltid varit sån där som köpt tidningar. Men sen har jag känt att nej, nu har jag inte råd med det. För nu har jag ett hus. Och så hämtade jag ut ett paket också med... Jag tror det är en bumbag och ett par jeans. För jag tog jeans i flera storlekar. För att ibland är man 36 och ibland är man 44. Så ja. Vi får se om det är något som passar. Jag har ju tyckt synd om det hela veckan. Så jag har ju liksom legat om och shoppat lite. Okej, då ska vi ta mina loppisfilm. Det var inte så mycket folk som jag trodde. Och det var väldigt stort. Och liksom, ja, det fanns ju så här klädavdelningar och allt sånt. Jag höll mig till grejer, porslin typ. Då ska vi se här. Allt landade på 270 tror jag. Jag ska ta disk allt så fort jag hinner. Här har vi en, ja, vet inte, kanske en sockerskål eller något. Den har något litet fel där. I, jag tror det är marmor. Den kostade 30 kronor. Jag vet inte riktigt vad jag ska ha den till. Så här, jag tänkte att det kunde vara så fint att ha framme. Eller typ när jag ska fota eller någonting. Det är lite så här pärlemor. Alltså jättesöta med en guldkant. Så två stycken såna här vita med guld. Det fanns bara tre sammanlagt. Och sen en som var lite mer. Men nu såg jag att den var jätteäcklig. Den här kanske jag får. Jag vet inte. Hur de är med. Med 15 kronor per set i alla fall. Man har den så. Och så lägger man i ett sånt här högt ljus. Men kanske kan bli fint, jag vet inte. 35 spänn. Då köpte jag två stycken såna här. Det är typ en mörkbrun, lite halv. Ni ser, så det är ganska genomskinlig fast den kan se svart ut också. Två stycken såna här par. Och de kostade 45 kronor styck. Jag tyckte de var faktiskt alltså, jättesnygga. De här blev jag framme i en hylla i köket. Sen köpte jag lite, jag tror det här är en sockertång eller vad heter det? Jag tar sockervita med. Den kostar 10 kronor. Jag tänkte att man kan ha den framme så här, lite på sidan i en skål eller någonting. Så 15 kronor styck små skålar. Alltså det är alltid bra med små skålar. Typ man ska ju tacos eller vad som helst. Så det var det. Jag är nöjd. Nu ska jag diska allt det här. Okej, vi hörs. Okej, så där. Nu har jag fotat lite till Instagram. Och lagt upp mina loppisfynd. Alltså, så där tror jag. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra med allt, men ja. Så, några timmar senare. Nu är klockan 5 och Johan har kommit hem. Och nu sitter jag faktiskt och tittar på Zara Home Sleep. På Jotex, Ellos, H&M Home. Ja, jag ska inte köpa något. Alltså, okej, nu säger jag att jag inte ska köpa inredning. Så det är typ det jag gjorde idag. Men jag ska inte köpa något förrän vårt vardagsrum. Alltså så här, grunden är färdig. Man ser lite soffan och vet liksom vad man får plats med. Och lite vad som behövs och så. Så innan det ska jag inte köpa någonting sånt. Men alltså det finns en lampa som är så sjukt fin. Tyvärr kostar den nästan 3000. Och det vet vi alla att det är ingenting som en vanlig människa lägger på en lampa. Men ni ska få se den också, tänker jag fortsätta drömma om den. Här har vi den. Nu såg den inte mycket ut för världen. Men den är som i marmor hela och den där också. Så fin. Så, det är... torsdag kväll. Jag har jobbat, kommer precis hem. Jag ska testa äta någonting. Alltså äta en macka för första gången. Det här är dag 7. Dag 6. Ja. Imorgon har det gått en vecka. Dag 6 med tandställning. Eller? Och så la den på fredag morgon och så. Ja.
Jag vet inte. Men nu har jag haft tandställning länge och jag har bara druckit nudlar. Inte ätit någonting. Ätit en risifrutti typ. Alltså det. Oh. Jag är så trött. Det går inte. Men så att nu ska jag faktiskt testa äta en polarkaka. Polarbröd. Så får vi se. Jag har tagit lite smulor och testat tugga på. Det går inte så jättebra, men alltså, jag vill inte ha mer nudlar. Det gick inget bra. Man får liksom ta små smulor och bara typ smälta dem i munnen nästan. Ska vi alla tjejer äta middag på salongen? Så jag kommer köpa liksom med mig mat till salongen så vi alla... Alltså hörni, den där ostmackan var den godaste jag ätit på en vecka. Man får liksom ta små bitar och mosa mot gommen typ och svälja. Här. Ja, vad är det här då? Det var väl den där som var så dyr. Det där är det på. Alltså, det heter ju någonting annat. Det där. Den här ser jag ordentligt. Vad fint mönster. Nu är vi igång igen, hörni. Spara lite energi av något slag. Okej. Nu är jag levan. Ja. Här är vi skivan till vårt, va? Jag står hemma. Ja, jag ser det. Skivan till soffbordet. Och jag tänkte att om vi tar och skrapar bort allt... Om man är så. Jag får klippa när du snurrade. Man har uthållat kalligarna med. Det ja, okej. Okay. Ja, jo, så jag börjar skrapa här lite. Den är jättegammal och jag var så less på den. Och blir det dåligt så får vi köpa en ny. Mm. Eller det har vi som ändå tänkt. Får du köpa en? Va? Får du köpa en? Ja. Så vi ska testa skrapa här. Ja. Mitt DIY-ande. Åh oh, nej. Vad var det jag sa till dig när jag gav dig? Alltså, vi kan inte visa såret för det är faktiskt lite för illa. Men vad var det jag sa? Akta så att du inte skär dig. Jag kommer inte ihåg det. Mm. Får du börja till? Ja. Oj, vad det såg vitt ut. Har vi tagit fel färg? Va? Väggarna är ju vita. Ser du inte? Ja. Det är ljus där inne. Det är ju jättekallt just att komma ut ifrån. Men gud, för att det var ju typ så här jag ville ha. Så det är jättebra. Eller nu ser det ju, vet du, jättevitt ut. Men inte om man jämför med den där. Men nu kändes det bättre ändå. Det tror jag blir bra. Vilken färg är det? Jag vet inte. Om den inte är lite kort typ. Alltså du är större? Ja, men bredare kanske. Ja, så större. Ja, fast jag vet inte. Nej, det kanske blir för mycket. Jag menar om vi ändå ska ha det här typ hela livet. Och sen runt fönstren kommer det ju. Runt dörrarna. Mm. Golvet. Och sen om vi lägger några rutor mitt på kanske. Jag tror det blir bra, kanske. Nu kändes rummet mycket finare än igår. Vad tror du? Jag tror att du kan bli bra där. Söt morgonfrisyr du har. Ska du få hålla den? Mm. Nej, nu tror jag det blir fint där.
Okej, nu har vi bestämt oss för att det blir den här. Och nu ska vi välja en takrosett. Och då har vi också bestämt oss för samma det här polyuretanmaterialet. Och mest troligt 60. Det är plus ganska stort. Ja, det var ganska stort. Ta då typ 30-60. 40 någonting kanske blir bra. Ja. Det finns 38 centimeter och sånt. Men vadå, den här vi tittar på är 38. Ja, men den är bara sådär. Och så kul på sådär, den syns ju knappt. Mm. Men samtidigt så kanske det inte... Kanske inte den där då, 43. Här. Ja, det är lite bättre stor. Men den, lite för... tyckte du inte om den? Nej. Du måste dammnosa. Glycerider och spalen. Så det är en salig blandning som finns i den här hydrolipida filmen. Och har du en bra hydrolipid film som vi har på den här mycket förenklade bilden av termalvatten. Och utifrån bilderna och det vi har pratat om hittills så vet ni hur viktigt det är att stärka barriären. Ju mer vi sprayar i ansiktet, desto bättre. Nej, hey, vad duktig du är. Seriöst inslag. Här har vi den. Nämnde du att jag köpte från ett till UF-företag, men de här jag vet inte riktigt. Ja, de har behövt skicka den med posten i alla fall. Nu köpte jag en sån här. Den är ljusrosa och luktar. Och nu ångrar jag att jag inte tog de andra med doft. Och de förra från Peter heter Belysningsmakeriet. Och de här heter Light White. Så, och sen har jag en till här. Den här valde jag utan då. En sån här snacka. Nu får ursäkta mina naglar, jag ska måla dem imorgon. Så. Jag håller på att titta på en utbildning nu ikväll också. Nu är det om vem är med de som äger Lövengrip. God morgon, jag är blek och allt. Det är onsdag, jag är ledig. Jag blev ledig helg också. Men jag ska jobba 9 dagar på rad snart. Så att, eller efter den här dagen. Så, jag måste stänga musiken. Fuck. Så, det är onsdag idag. Klockan är nog 11. Ja, och jag är ledig. Jag har suttit och gjort en liten planritning till den här... ja, men till en person som vill ha hjälp med en... Ja, ett litet rum med snedtak som ska bli en walk-in-closet. Och ja, så den uppgiften är snart klar. Och jag är blek och trött och lite halvt döende idag. Så ja, det var nog bara bra att jag hade en ledig dag idag. Men snart ska jag jobba, eller efter den dagen ska jag jobba 9 dagar på rad. Så jag behöver inte göra så jättemycket idag, känner jag. God morgon då. Mm. Hej.
Bakom mig så har vi det här vardagsrumsbordet som vi håller på med. Johan har gjort, eller lagt gipsskivor runt om hela och spacklat lite grann. Och nu ska jag testa då att spackla lite så att det blir lite konstigt och sen måla det vitt. Och sen lägga glasskivan på. Kan bli skitfult, kan också bli jättebra. Hur som så blir det nog bättre än bordet vi hade. Så att, ja, det tänker vi köra. Vi börjar spackla lite grann. Jag skulle vara på, för jobba bredvid Claes Olsson. Och skulle jag gå in och köpa sådana små spackel. Vad heter det då? Palettknivar tror jag att det heter. Men de var slut, så nu har jag bara så här stora klumpiga grejer, men det går säkert bra. Så, nu har vi kommit en promenad och jag tänkte att nu när jag ändå är på gång så kan jag lika gärna ta och måla om en vas. Jag tänkte köra det här bakpulver och färg för då blir det lite, alltså det blir lite finare på, man ser liksom inte penseldragen och sådär på sakerna som man målar om. Så jag tänkte att jag kör det om jag har kvar någon bakpulver. Vi får testa. Jag måste säga att jag tycker att det går precis lika bra att använda bara en överbliven kartongbit till sådana här grejer som att ha en sån där färgpalett och så. Och sen köper jag nästan alltid Claes Olssons. Eller den finns på Claes Olssons i alla fall, den här färgen. Jag vet inte hur mycket bakpulver man behöver, men vi testar. Alltså, sen använder jag liksom inte till någon bakning, alltså de här som jag gjorde på med det här bland dammet och sånt. Så. Don't be a stranger in the night. Just det, så där ser ut med mattan nu. Alltså den ser så himla grå ut och det var den liksom inte i butiken utan den var ljusbeige. Men ja, jag tänker sen, alltså vi kommer ju, jag vet inte om vi gör någon quick fix snart, att vi målar det där lite fräschare vitt och kanske, ja vi kommer nog inte börja, nej vi kommer nog inte börja, fönstren kommer vi nog måla och sådär, men ja men jo, kanske om där också. Men tapeterna, vi kommer ju, alltså, jag vill ju måla här inne, men jag tror att vi tar det när vi liksom byter ut hela köket och gör om planlösningen här inne, men ja, så då tror jag nästan att det här kommer passa lite bättre om mattan inte är helt förstörd då. Så här ser det ut nu när jag pluggar. Och sen håller jag på och lagar mat. Jag kan ju typ äta nu. Alltså tugga lite halvt sådär, men ja, mer än tidigare. Jag har ju typ, ja. Så nu är jag faktiskt en tonfiskpasta. Jag passar på nu för att Johan, jag tror inte att han gillar tonfisk, men han tål ju inte fisk. Så att det blir inte så mycket fisk här hemma. Men jag älskar ju fisk. Så, ja, och tonfisk tycker jag också är gott. Men så nu tänker jag göra en tonfiskpasta här då, med massa smör, tomater, vitlök, chili, crème fraîche, grädde, broccoli. Och sen ska jag äta lite vindruvor på sidan av. Så jag tycker det är en god kombination. Okej, här har vi den. Ser ju inte mycket ut för världen, men jag tror det blir bra. Jag ska ta och sluta den här vloggen idag. Jag tror den blir ganska lång. Jag har precis kommit från jobbet. Det är torsdag kväll. Och den här fanns på brevlådan. Alltså jag sa att jag hade, eller jag tror jag sa att jag hade slutat prenumerera. Och det hade jag, trodde jag. Eller jag har gjort precis som jag gjorde en annan gång när jag slutade prenumerera. Men den kom ändå, så ja, jag får kolla upp det där. En sista unboxing på den här och sen tänker jag inte ha något fler. Yes. Jag tyckte dock boxen var lite cool. Faktiskt. Okej. Lite borste. Jag vet inte, men det, alltså det är alltid bra faktiskt att få bort borstar. Så att det var positivt. Borsta behöver jag. Gud vad allt såg roligt ut nu faktiskt. En liten rouge.
samma så här som, eller ja, som boxen. Kul. Det här var ju kanske en bra box, nu kommer jag ångra mig. Oh. En liten borste, en liten rouge. Jag tror inte det var något parfymprov den här gången, så det är bra. Vad är det här då? Eller är det en parfym? Ja, typiskt. Jo, men det här var ju ändå lite ordentligare än de där fjuttgrejen. Så det var ju så lite bättre. Ja. Och den luktade gott. Och sen har vi, de här har jag faktiskt alltid velat testa. De är dock väldigt, väldigt liten, men en... duschgel. Ett fula. Eller? Det här var ju faktiskt en rolig box. Alltså, för första gången så var det lite kul, måste jag säga. Men nej, jag ska ändå sluta. Vad är det här då? Okej, ett transparent fula. Det är alltid bra. Så jag ger den här boxen 5 av 5 faktiskt. Faktiskt. De slutar på topp. Det här var skitbra. Ja. Så här. Vårt softbord är inte färdigt. Jag har målat den en gång och jag har sett att jag ska spackla lite mer och sådär. Men jag avslutar den här vloggen och så börjar vi på en ny imorgon. För imorgon är fredag och efter jobbet åker jag till Luleå, till Angelica. Är det några timmar det blir talang och så ska vi väl äta något gott. Och, jag kan ju inte äta, alltså jag kan äta typ nu, men inte kanske ost och kex som jag gärna hade ätit. Men något mjukt, jag vet inte, något annat, vi får väl se vad det blir. Ja, och så får ni hänga med på resten av bordet i här. Jag jobbar i helg dock, men. Så vi är så, tack så mycket för att ni kollade och ha det så bra, så syns vi en annan gång. Hejdå! Oh, just stay till the morning.